Arabella, du måste också sitta där framme. Det känns i magen. Nej, inte. Du vill sitta framme? Nej, i mitten. Pappa kan hålla det. Ska åka Arabella till nästa. Hey, at least the pictures working Vad är den här? Dolfin. Vad är det? En igen? Dolfin. Kan du se en dolfin? Kan du ropa då? Ropa på dolfin. Kolmården arbetat för att bevara utrotningshotade djurarter världen över. För samtidigt som de kan fascineras av djuren hos oss spelar de en viktig roll i ett internationellt bevarande program. Våra djur är en levande genbank, en slags reserv för hotade arter i världen. Men de gör också mer än någonsin för att skydda djuren på plats i sina naturliga miljöer. Addax-antilopen är ett av världens mest utrotningshotade djur. Den kan bara räddas genom utplantering från djurparker, bland annat från Kolmården. Snöleoparden drivs i Mongoliets bergstrakter. Här fäster naturvårdarna sändare på de mytomspunna kattdjuren för att kunna skydda dem bättre mot människor. Projekt Engulia i Kenya hjälper vi parkvakterna att skydda reservatets skogshörningar, bland annat med spåningsutrustning utvecklad på Kolmården. Av Amur-tigen finns det kvar lite drygt 500 i naturen. Vi stöttar ett projekt som skyddar tigrarna mot den förödande tjuvjakten, och tigrarna blir fler. Den charmiga röda pandan lever i Himalayas bambuskogar. Här jobbar vi för att rädda den från stora skogsskövlingar. I de nigerianska Afribergen hjälper vi parkvakterna att skydda den mycket sällsynta Cross River-gorillan mot farliga snaror och skjutare. Östersjötumlaren är akut hotad. Men Kolmårdens forskning har bidragit till skapandet av ett av Europas största naturskyddsområden. Genom att besöka Kolmården bidrar du till vårt arbete. Så tack för att du hjälper oss att göra världen ännu vildare.
Delfiner är så lika oss människor. De älskar att vara tillsammans. De visar och berättar för varandra när de är hungriga, leksugna, glada eller ledsna. Och de hjälper dem som kanske mår lite dåligt. Ja, det finns till och med historier om hur delfiner har räddat människor som råkat illa ut ute till havs. Under årtusenden har delfinerna, naturen och människorna levt i den sorts balans och samspel som hela livet kretsar kring.
havens färgsprakande regnskogar. Men precis som på land nöjer sig inte människan med att bara beundra naturen. Aggressiva fiskemetoder, farliga utsläpp och människans omättliga hunger gör att korallreven dör. Och havens invånare har ingenstans att fly. Kan vi tillsammans få världen att tro och hoppas på oss? Vi har pressat och plågat vår värld till bristningsgränsen. Frågan är om den och vi, du och jag, har gett upp.
saker till rätta. Så frågan är, kan världen lita på dig? Vill du vara en av dem som räddar jorden? Vi behöver inga hjältar, bara vanliga människor som du och jag. Som tar små, beslutsamma steg varje dag. Vi måste få där och tro på att
kan gå ut, så ska ni alldeles strax få titta på allt annat fint som jag har här i parken.